Alltså för att kunna älska andra, vad måste du lära dig att älska dig själv? Gå ju hos en psykolog. Surprise! Men man får ju många tips alltid än om att man ska gå till... Du borde verkligen gå och prata med någon, säger folk. Du borde verkligen gå och prata med någon. Så man så, åh fan vad du är omtänksam, Michaela. Jag borde verkligen gå och prata med... Men det är ju inte omtänksamt. Någon jävla Michaela och hennes raka jävla lugg. Fan. Allvarligt att de tog den linjalen de gjorde Kongo med. Och så klippte de till Michaela som ska vara så... Då! Som ett synt. Så jävla trött på den tjejen alltså. Det hon säger till henne, hon är så här, du borde verkligen gå och prata med någon. Det hon säger är så här, alltså, någon borde få betalt för att lyssna på den här skiten. Alltså jag orkar inte höra mer. Och du vet, man går till psykologen så kommer man in i väntrummet. Alltså det är ju konstig stämning. Det är ju samma stämning man kommer ihåg från ungdomsmottagningen. Du vet, man kommer in och bara, fan okej, vad är ni för jävla losers? Och så bara, just det, jag är ju också här, ja. Men det på ungdomsmottagningen fanns åtminstone en liten gnutta av den här känslan att man bara... Yeah, we fucked. Och psykologen är bara, we are fucked. Och du vet, alltså inga som oss får gå psykolog. Vi, det är för rika människor, vi får gå terapeut. Det är terapeut, terapeut i latin och betyder så... Jag vet inte, ingen har du testat då. Andas. Du vet, nej men de har inga jävla lösningar. Gå så sån terapeut. Du vet, hon är så 50% människa, 50% brås. Ja, ni fattar. Men det är sånt tante, du vet en sån kärring som fan inte ens får knulla i Gambia. Och det är ingen fel på henne, jag bara säger så här, du vet, det är mycket floskler. Det är mycket floskler med, du vet. Ni som betalar skatt då kan ju få veta lite vad det är ni lägger pengar på. Hon kan vara så, för att kunna älska andra. Vad måste du lära dig att älska dig själv? Om man är så älskar mig själv. Jag kan inte älska mig själv. Jag känner mig själv. Alltså det tåget har gått för länge sedan. Alltså jag vet saker. Eller jag kan inte älska. Hur skulle jag kunna älska mig själv? Jag äter liksom ostmackor när jag sitter och skiter. På mellanstadiet ska jag passa en kompis marsvin, ett stort marsvin, ett litet med chips och mikrochips. Och så tappar jag bort något av de här jävla marsvinen. Och så, du vet, istället för att berätta någonting så övertalar jag min mamma att få byta skola. Du vet, det går inte att älska en sån person. Du vet, det kan jag störa mig på. Ibland så skriver man något dumt på nätet eller drar något skämt i radio eller någonting. Så är det någon som hör av sig som skriver sig. Du är så tråkig, Marcus Bergen. Jag hatar dig. Och man bara, du kan börja bakom mig. Alltså, du har sett en tråkig tweet. Jag har bott i den här jävla kroppen i 30 år. Jag måste väl ha tolkningsföreträde i alla fall. Du vet, hon sa också till mig så här. Bara, har du provat att leva i nuet? Nuet? Har du sett hur min frisyr ser ut, eller? Ska jag leva i nuet i pandemi? Jag är arbetslös och det ser ut som en lettisk hockeymålvakt på 60-talet. Och så vadå leva i nuet? Det funkar ju bara på trökiga människor. Om jag skulle leva i nuet, då blir det inget sen. Alltså...